Vi kommer att släppas av långt bort i vildmarken till vårt avancerade överlevnadsprov. Borde inte du läsa på? Jag kommer att klara mig. Jag har ett verktygsbälte med en massa grejer. En överlevnadsapp och orakel. Du kallar det. Elever, ni måste vara tillbaka på den utmärkta spaningsplatsen innan solnedgången för att få godkänt betyg. Batgirl, du är först. Ja! Pow! Avancerad överlevnad på gång. Välkommen till djungeln, orakel. Det här är ingen rolig lek. Ta det lugnt. Det här kommer bli kul. Åt vilket håll i norr? Förhindrad att lokalisera trådlös signal. Fortfarande ingen signal. Ja, ah, okej. Okay. Jag har fortfarande dig och ett bälte med verktyg. Åh, nej! Orakel? Hallå? Egen notering. När du uppfinner toppmodern teknik, se till att den är vattentät. Förstår ni varför jag gillar hundar? Utmärkt, Batgirl. Du är godkänd. Vad var det som hände där inne? Jag blev inspirerad av dig och fick kontakt med djungens supernaturliga krafter. Jag tror att du också fått kontakt med några giftiga växter. Åh, nej! Top of mountain, so flyger.